Tjenare! Hallå! Hur är läget? Ja, det var en stund sedan senast faktiskt. Ja, inte blivit så mycket fotande. När det var sista videon, det var när jag var ute och fotade småfåglar med mitt nya superteleobjektiv. Det är väl drygt en månad sedan eller något kanske. Blåser det, jag vet inte om jag hörs. I alla fall, det var en stund sedan. Jag har varit ute någon gång efteråt också, eller ett par gånger. Men, ursäkta. Men det har inte blivit några foton, så jag har inte lagt upp några videor på grund av det. Och sen, har jag inte varit ute lika mycket nu på slutet heller. Jag har haft en liten paus, eller vad man inte riktigt paus, men jag har haft lite annat att göra och inte haft någon riktig lust att fota i mitt närområde. Den har vi ju haft, eller vi har ju hela den här situationen i världen som gör att man inte kan resa omkring just nu. Så jag har hållit mig hemma. Så jag hade ju några resor planerade som inte verkar bli av nu i sommar eller så. Så vi får se vad som händer. Men nu är jag ute med mitt makroobjektiv. Nu kliar det ju ögat på mig. Så jag tänkte fota lite makro. Jag är på den här gamla gården. Det är stora grönområden som är perfekta att fota makro på. För det finns mycket insekter, mycket olika blommor och sånt. Så det blir bra. Jag tänkte faktiskt åka ut igår och fotade, för det var kom förbi ett väldigt regn- och åskoväder. Och efter ett sånt oväder drar förbi, så brukar det ju bli, eller kan bli ganska bra ljus och så. Men det blev ingenting. Så jag struntade i att åka ut faktiskt. Jag tänkte att jag får åka ut nu istället. En härlig sommardag, eller försommardag kanske man ska säga. 10 juni. Så det är härligt. Jag tänkte bara att jag ville filma och lägga upp en video, för det var som sagt länge sedan jag la ut någonting. Det är många som har frågat om jag har slutat att fota och så, men det har jag absolut inte gjort. Det är bara att jag har haft lite annat för mig som sagt. Och sen, här kanske man kan sätta sig ner en sväng. Jag har solen i ögonen, men det gör inte så mycket. Jag har haft många helger planerade, liksom att jag skulle varit ute och fotat, men som inte har blivit av heller, för att jag har jobbat väldigt, väldigt, väldigt mycket nu på slutet. Nästan varenda helg har jag jobbat övertid och så det har blivit inte haft någon tid att fotat. Jag har umgått med vänner och sånt, så det har blivit mindre fotande helt enkelt. Så jag har inte lagt ut så mycket på YouTube. Men då, det är inte så noga heller faktiskt. Jag har aldrig sagt att jag ska lägga upp kontinuerligt en gång i veckan eller två eller tre gånger i veckan som många gör, utan jag filma när jag känner fört och lägger upp när jag känner fört. Så enkelt är det. Så får vi se vad som händer i sommar. Som sagt, så hade jag ju resor planerade i sommar. Både en Norgetur som vanligt, som jag gör minst en gång per år.
Och sen hade jag även planerat att åka till Dolomiterna i norra Italien. Men det blev ju inget med. Så vet jag inte riktigt vad jag ska göra i sommar. Jag skjuter framåt min semester i alla fall. Ifall de nu öppnar gränserna lite här och där, så har jag sparat semester till hösten i alla fall. Så jag tänkte jag jobbar över sommaren. Så det blir nog bra. Så kanske om jag har tur så öppnar de Norgegränsen i alla fall, så jag kan ta mig en Norgetur till hösten. Åka till norska fjällen under hösten är ju helt magiskt med höstfärgerna. Men vi får se. Jag tar det som det kommer nu, för det är svårt att planera någonting när man inte vet vad som händer. Men nu tänkte jag se om jag kan fota lite makro i alla fall. Se om jag hittar några blommor eller något. Ja, vad som helst egentligen, det är inte så noga. Det är kul att bara fota, dyka ner i den lilla världen. Det finns väldigt mycket spännande saker att se där faktiskt, när det gäller både växter och insekter och blommor och sånt. Så det blir kul. Ja. Någonting som jag gillar när jag fotar makro i alla fall, det är att ligga så här. Mitt i gräset. Mitt i djungeln. Så hittar jag något objekt att fota som här. Jag vet inte om ni ser, det gör ni nog. Jag har lite blåa blommor här. Eller jag fotade egentligen inte själva blomman, utan jag fotade gröna runt omkring egentligen. Så fotar jag genom gräset. Och sen får jag, vilket gör att det blir en väldigt suddig förgrund liksom, på något sätt, eftersom det var så kort skärpdjup. Sen har jag även gräs i bakgrunden och så gör att det blir blurrigt och ja, spännande, eller vad man ska säga, bakgrund. Så det enda jag tänker på egentligen när det är makrofotografering, det är för- och bakgrunden. Och dessutom, mitt bästa tips eller en regel eller vad man ska säga som jag alltid utnyttjar, det är att mitt objekt som jag fotar är alltid, inte alltid, men väldigt ofta i skugga. Och sen ser jag till så jag har solen och ljuset i bakgrunden. Jag vet, det är många som gör precis tvärtom och de tänker att solen lyser fint på objektet här. Men jag gillar mycket, mycket mer att ha solen och ljuset i bakgrunden. Ser ju alltid skugga här. Och sen har du kommit ljuset här bak istället. Det gör att du får liksom en väldigt fint ljus eller glöd eller vad man ska säga nu i bakgrunden i bilden. Det tycker jag blir väldigt mycket bättre. Så det brukar jag försöka göra. Jag var även ute här, ja, nu är det nog någon vecka sedan eller så. Så var jag faktiskt ute här och fotade lite makro då med. Fast på andra sidan. Men då filmade jag inte, men jag fick ett par ganska okej bilder i alla fall, för då använde jag precis samma teknik. Jag hade ljuset i bakgrunden istället för på förgrunden och på objektet. Jag kan visa de bilderna här också, varsågod. Annars är det inte så mycket jag tänker på. Jag bryr mig inte så mycket om vad jag fotar egentligen när det gäller detta. Utan det kan vara ett enkelt grässtrå, eller det kan vara en liten insekt som sitter på någonting. Och det kan vara
Ja, en liten blomma eller vad som helst. Det är inte det som spelar så stor roll, tycker inte jag, när det gäller makrofotografering. Utan det är, ja, bakgrunden och ljuset och förgrunden liksom. Det är det enda jag behöver tänka på. Med min typ av bilder i alla fall. Sen får ju folk fota och göra precis som de vill naturligtvis. Jag bara berättar hur jag gör, vad jag tycker om. Håller på och fotar de där små gula blommorna nu. Se om jag får försöka ändra vinkel lite fram och tillbaka för att få rätt ljus. Det som är så tacksamt med att fota genom gräs och ha gräs runt omkring, det är att det blir liksom lite flammönster på något sätt. Det är väldigt trevligt, och sen det härliga ljuset i runt omkring. Så det är härligt. Jag är fortfarande som sagt i skuggan. Och sen har ljus i bakgrunden. Så det blir nog bra. En bild kommer på den här. Varsågod.